Jag tänkte visa lite grann när det gäller string här. Om vi går tillbaka till den här, button, så har vi det här gästen just nu här, bool-variabel, bla bla bla. Om jag nu fortsätter här lite grann, och då fortsätter med någon text, kan ta plus. Och då kan jag dels fortsätta så här, skriva någonting här. Men jag skulle också kunna skriva på nästa rad. Så när jag har ett plus där, så kan jag ta nästa rad. Och kompilatorn tänker att själva raden i kompileringstillfället, den slutar först där. Så här kan jag börja nu skriva någonting. Väldigt intressant. Och så slutar det så där. Då blir det så att först blir den här texten, sen blir den här variabeln och sen kommer något ny text här. Och ett sånt mellanrum här så att det inte blir direkt efter. Och sen slutar själva kompileringsraden, kan vi säga, slutar där. Hur ser det här ut om jag kör på det här och ser ut så här. Trycker där. Och så ser vi att ja, den här kan bara liksom dra en rad. Om jag nu skulle vilja till exempel göra flera rader här. Gå till design. Om jag skulle göra flera rader så kan jag klicka multiline. Så. Och då får jag flera rader i textboxen. Multiline. Så. Och då kanske jag också behöver dra ner den här lite grann. Så. Och även dra ner den på det sättet. Om jag nu kör det här. Så ska vi se vad som händer. Då när jag trycker ut den här. Då ser ni att den fortsätter ju på nästa rad här. Så att det är ett sätt att använda det här. Och att lägga in variabler mitt i den här. Det finns faktiskt fler saker man också kan göra när man håller på med text just. Om jag till exempel skulle vilja ha en ny rad, så jag vill ha en ny rad innan det där s:et här. Ny rad. Där det står ny rad vill jag ha en ny rad precis innan. Då skriver jag slash n. Så slash n kommer att bli en ny rad. Eller innan där. Ny rad kommer bli på en ny rad helt enkelt. Så att de tycker den. Så ser ni att ny rad kom på ett nytt ställe. Det kanske tycks ut som det hade gjort det ändå. Men vi kan dra ut den här designen lite grann. Så vi ser att det inte är så. Så. Och så kör vi igen. Så ser vi att ny rad inte alls kom på ny rad. Ja, precis. Och då kanske man kan komma in på det här med att den där är inte kanske allra bäst när man vill ha en använda den här tecken. Jag ska visa en annan sak. Gå tillbaka hit. Så istället för att använda den här som är en string så ska vi använda någonting som heter rich textbox här. Och om vi då tar och kopierar den texten som vi har där. Markera den. Utan vi kan ha kvar den där lite grann. Så. Där. Så. Då ska vi se. Och så tar vi gå tillbaka till koden. Och så har vi den här. Vi gör så här. Att vi tar rich textbox. Rich textbox. Texten där i ska vara samma som vi har här. Så. Ctrl-C. Ctrl-V. Nu har vi exakt samma. Vi har den här slash n där, ny rad. Och vi har variabler. Vi kör. Trycker där. Då ser vi här att ny rad faktiskt kommer på ny rad. Ser ni det? Skillnaden här på en när vi tar det här i en textbox som jag har här uppe. Det där är textboxen. Det är en rich textbox. Är att vi kan använda till exempel slash n för att göra en ny rad. Den fungerar inte där. Det finns andra saker man också skulle kunna göra här i den här. Man skulle kunna skriva så här. Ifall jag till exempel vill ha ett sånt här, citationstecken runt kanske bolvar här. Ser det. Då gör jag så här. Backslash. Och så tar jag citationstecken och sen tar jag på andra sidan backslash där citationstecken. Då kommer det bli citationstecken här emellan. Vi testa.
så trycker vi på vatten. Och då ser ni här att vi får ett citationstecken runt om där. Och vi får en ny rad när vi ville ha en ny rad. Det finns en annan sak som jag också ville visa här. Om jag kanske vill tabba in en sak. Så kan jag ta den där. Och kan skriva slash backslash nt med det som är tab. Och då kommer den att tabba in den ett steg. Kör. Och så tar vi den. Och då ser vi att den blir intabbad. Så att om man använder rich textbox som det här är, då kan man använda sådana där citationstecken. Man kan göra en ny rad, man kan tabba in, man kan göra lite mer saker. Så vill ni göra avancerad text, då rekommenderar jag rich textbox istället för textbox.